Agneta Fältskogs känslosamma uttalande, egna orden efter stora comebacken, älskade. Den stora nyheten om Agneta Fältskogs solo-comeback fick nog både ett och annat av hennes fans att jubla. Nu delar stjärnan med sig av sina tankar om det nya albumet A+. ABBA-legenden Agneta Fältskog ska släppa ny musik i dagarna, och idag släpptes första singeln, Where Do We Go From Here? Hon är en av våra största ikoner genom tiderna, och hennes vackra röst och stora musikaliska begåvning har berört mängder av människor runt om i världen. Vid 73 års ålder kommer hon nu alltså med ett nytt album, och att säga att förväntningarna är stora hade varit en underdrift. Agneta Fältskogs nya album. På sin Instagram delar nu Agneta med sig av några ord till sina fans gällande det hela. För några år sedan hörde jag en av låtarna från mitt senaste album, Ej på radion. Jag har många fina minnen från skapandet av det albumet, så jag kunde inte låta bli att le. Tiden flyger iväg, börjar hon och fortsätter. Plötsligt slog det mig, hur hade albumet låtit om vi hade gjort det idag? Jag kunde inte släppa tanken. Jag hörde av mig till killarna som producerade, Ej 2013, vad tror ni om att återskapa, Ej och göra en helt ny version av det? De älskade idén, låt oss testa. Bättre än vad jag hade föreställt mig. Därefter började arbetet med det nya albumet, och enligt Agneta själv blev det över förväntan. En tid senare hörde jag den första omgjorda låten, och jag måste säga att jag bara älskar det. Det lät så fräscht och modernt, till och med bättre än vad jag hade föreställt mig. Vi döpte albumet till A+, och som grädde på moset spelade vi in en helt ny låt. Och det kommer bli det första ni får höra från mig. Nu är jag otålig att höra vad ni tycker om det. Jag hoppas ni ska gilla det lika mycket som jag gör, avslutar hon. Fansens hyllningar. Och att fansen är exalterade råder det inga tvivel om. I kommentarsfältet på Instagram är det många som delar med sig över hur glada de är över den stora nyheten, och hur mycket de gillar den nya singeln. En så vacker låt, din röst låter fortfarande fantastisk. Det finns inga ord för att förklara hur vackert det här är. Du är en så fantastisk och varm person, otroligt att jag får leva genom dessa otroliga stunder, tack så mycket. Älskar dig för alltid. Jag älskar dig Agneta, låten är helt fantastisk, tack.